Hvad? Gå og læg dig! Hvem? Du! Jo! Jo! Okay. Hvorfor det? Jeg kan drikke min te. Gå og læg dig, ta din mat. Jeg vil ha inte. Jeg tror... Jag tycker inte om dig. Nej, det gör inte jag heller. Jag flut älskar dig. Min älska är expired idag. Okej, sista dagen, bäst före. Ja, nu de gamman. Gamman. Gamman löp. Day.